Vår publik kommer idag från Hälsingland, har jag berättat om. I bussen hit ner till Stockholm så underhöll Emil Persson från Simeon med historier, var det inte så? Nej, det var inte bara jag det som underhöll med historier, inte bara fler och sådär. Och om du nu vill höra en hälsingehistoria så kommer jag ihåg en ifrån Järvsö. En gubbe som kom in på färghandeln och ursäkta uttrycket, men han skulle köpa huspapper, sa han. Toalettpapper, sa flickan. Och då köpte han det. Och så skulle han gå, jag visste jag skulle ha en tvål, och sa han. Ska det vara en toalettvål, sa han. Nej, jag ska tvätta med öga, sa han. Men det finns ju även ett och annat original kvar där, fast en del är ju döda. Jag kommer ihåg om två bröder i Arbro som höll på att festa det i en koja uppe i skogen. Och på morgon så vaknade väl den ena till, och då satt han på slafen där med en strumpa i handen och en på foten. Då ropade han på sin broder, hörde Helmer, Helmer, höll jag på stiger upp jag eller höll jag på lägga mig? Vill du inte bränna av någon mer här nu? Ja, det törs jag ta det där om den där damerna som stod och tittade på bagrarna genom fönstret. Hur bagrarna hanterade degen när de gjorde bullar. Jag kommer ihåg den när jag tog i bullen här. De rullade degen på naken över kroppet. Sa de åt dem, sen tyckte det var oförskämt hur de hanterade degen. Ja, sa bagaren, skulle sida vi hör i kakorna då, sa han. Är det roliga människor i Hälsingland? Ja då, en del är roliga och en del ser ju roliga ut. I alla fall, jag kommer ihåg en historia om pojkar som mucka i lumpen alltså. Och så var det en som sa, ska vi hissa löjtnanten? Nej, toker du, sa det andra, han som var så vrång. Ja, jag menar om vi skulle tappa ner, och jag sa.